Ja, det heter Norge. Yes! Du, den svenske Norges-ekspert nå? Ja, det kan man jo si i og for seg. Nei, men, oi, ni har jo elektrisk ljus i alla fall. Vi har hatt det lenge, ikke sant? Nei, men lugn, tjejen bara. Jag kommer ju som er vän. Jag kommer ju här och bringer fred och lycka till er. Här ni bor i era enkla primitiva hytt. Bland bamsebrakar och vargarna. Ni förstår att här i Sverige, där är ju vi så hemskt civiliserade numera, förstår ni? Och ni har ju en sån här härligt naturlig vilska som vi skulle vilja ha. Så hur är det nu? Skulle jag kunna köpa en sån här skidåkare? Köp en skilöper. Tack snälla, det var hemskt trevligt. Sen skulle jag gärna vilja ha en viking med hjälm och skepp. Nej men gud, jag ska ju betala. Nej, men det är väl klart att man ska betala om man köper såna där äkta grejer. Titta, glaspärlor. Visst är de fina? Nej men gud, titta, är ni inte nöjda? Jag har flera glaspärlor. Titta, flera glaspärlor och sen Kalle Anka får ni om ni vill ha. Visst är det fint? Du, här är din triumf, ikke sant? Norge är ett modernt land, ikke sant? Vi liker ikke å bli fornærmet på den måten. Nej, men vilken naturlig ilska. Vet du att du är så himla söt när du är arg? Säg, skulle jag kunna försöka? Nej, nu går jag för vitt. Nej, men hur mycket kostar? Jag har ju sockerdricka, har jag? Vill du ha en Volvo? Nej. Två Volvo? Tre? Ni är så naturliga och vilda. Ni är inte kannibaler, eller hur? Nej. Nej.